Näst på tur står smulbröderna. På tur. Resultaten är här. Och Svampbob är tappad. Med byxorna nere. Här ligger steget före i allt som rör bikinibotten. Missa inte din dagliga dos av den läckra krabbburgaren. Och smarriga manetrömmar. I dina favoritavsnitt av Svampbob Fyrkant. Varje dag på Tunes. Nu är det dags för smulbröderna. På Tunes! Smulbröderna.